Ja. Vi skulle göra det här som ett skämtklubb. Men du fick fucking hybris. Så det är bäst att någon sätter dig i båten, man fuck. Jag jiddrar inte. Det här på fucking allvar. Let's go. Vem fan är clueless? En körda svettig över 30. Långt ifrån vettig killen spinkig som spaghetti. Det finns ingen youtuber han inte suger av. Prioritera youtube över sina egna barn. Du sågade Jocke, sen sög du på hans kuk. Kanske var det därför han och Jonna gjorde slut. Du snackar skit om alla, alla snackar skit om dig. Du suger kuk för views och därför roastade du mig. Så varför är jag bättre? Här är en ledtråd. Det jag gjort på 3 veckor tog dig 3 år. Och det finns en anledning till att du har fastnat. Inget det originellt, fokusera på att vara pappa. För du har fru, du har barn och båda har fått hot. Tänk över dina videos, din jävla idiot. Lägg dig i en bodybag, jag skeppar dig på posten. Nu valde du att lägga dig själv i brödrosten. När jag väljer att slakta, baseras allt på fakta. Dina roast är tragiska, det är nog dags att axa. Ärligt talet, kyrda måste mona någon gång. Och innan dina barn ser dig, ser de en YouTube-annons. Du blir servad över nätet, vi snackar inte trendigt. Och du gör allt för att bli kändis och för att ligga på trending. Du trodde att det börjar bra, men nu blir du mördad. Lämnat med ett brännmärke där det står skyldas kvar. Någonting som Clueless fucking Shurda har glömt är att de som är bäst i det här är mina fucking boys. Så jag har med en polare som ska visa var skåpet ska stå. Let's go. Motherfucker, nu slaktar jag hela skiten. Akta, nu kommer det tunga artilleriet. Vem fan är PewDiePie? Ey, alla blir livrädda. Fuck YouTube hype, för mig är ni alla blondinbella. Du kollar säkert dina egna videos och runkade. Nu är det krig, mamma knullade. Ah, fuck it, jag vill inte kriga med den pojken. Jag är bara här för att säga att min nästa skiva är ett monster. De här roasten handlar om att ge konstruktiv kritik. What the Clueless fucking Shurda. Kritiken är att tänk dig för innan du öppnar din käft. Jävligt enkel. Det var det jag ville ha sagt. Fuck it, I'm out. Let's go.